Dans. Judo. Fotboll. Cricket. Handboll. Handboll. Dans. Fotboll. Innebandy. Innebandy. Fotboll. Tennis. Ishockey. Fotboll. Källkockey. Handboll. Innebandy. Afghansk fotboll alltså. Nej men alltså, ishockey låter bra. Tennis. Dans. Handboll. Innebandy. Frisbeegolf. Kurdisk fotboll. Fotboll. Slalom. Konståkning. Fotboll. Squash. Rallycross är roligt. Amatörradio. Pistolskytte. Japansk ishockey. Konståkning. Fälttävlan. Bowling. Basket. Golf. Dans. Baseball. Basket. Snowboard. Skateboard. Handboll. Curling. Konståkning. Folkrace. Tröskrace. Curling. Swedish Grand Prix, Class 1, Uddevalla. Fotboll.